summer breeze and blue, blue skies. I am trying new brush flies. Sharpen your hooks if they're blue. Idag är det 32 grader varmt nu på eftermiddagen. Och det gör det ju faktiskt idealiskt för lite abborrflugfiske ikväll. Och jag tänkte att vi skulle pröva att binda en skedfluga. Tube spoonfly. Som, ja, jag vet inte om ni tycker att man kan kalla det för en fluga. Men fiskar man den med flugspö så kan vi säga att det är en fluga. Tube spoonfly är alltså en skedfluga på tub. Ungefär som en genomlöpspirk som man kastar med flugspö. Det du behöver för att binda en skedfluga på tub är limpistol, epoxylim och lite koppartråd till förtyngning. En skedfluga, den bör man förtynga i framkant för att den ska gå bra i luften när man kastar. Det är precis tvärtom mot ett drag till exempel som bör ha varit lite tyngd bak för att gå bra i luften. En fluga måste ju vara tung i framkant för att gå bra i luften. Och när det gäller skedflugor så är det jätteviktigt att man förtynger dem i framkant. Dels för att de ska gå ner ordentligt i vattnet. För att de har ganska mycket bärighet och är lätta. Och sen för att de ska gå bra när man kastar. Smala tuber. Smalaste sorten. Och lameband. Det är det här materialet jag binder mina skedflugor på. Jag använder alltid det här. En stor fördel med det är att epoxylimmet och även smältlimmet går in i bandet. Och det blir en väldigt stark fluga av det här. Behöver lite stick on ice. Som de heter. Du kan använda vilka ögon du vill. Och lite spritpennor och måla dina skedflugor med. Jag börjar med att mäta upp rätt längd på silverlamébandet här. Märka ut där. Gör ett litet hack. Vika den här. Jag har gjort hacket där. Och klipper av den där igen så jag får två sidor. Sådär. Nu har jag fram och baksida på skedflugan. Sen tar jag tuben. Som sagt, här behöver vi en förtyngning för att flugan ska gå bra i luften. Jag tar av lite koppartråd. Och lämnar några millimeter. Innan jag börjar linda koppartråden i ena ändan här. Tar faktiskt ett varv till här. Så. Sen lägger vi den åt sidan. Där har vi de grejerna. Sen har jag limpistolen här. Det jag börjar med, det är att lägga en limsträng mitt på en av de här banden. Så. Sen fäster jag den här röret mitt på. Så. Sen tar jag ytterligare en linje där
på ena sidan av röret och en på andra sidan och en uppe på. Sen ska jag snabbt lägga på den andra och trycker ut limmet så att det blir alltihop det här blir platt. Sen så tar jag och håller den här i en S-form. Och då vill jag att den bakre delen här, den ska vara böjd. Det blir en platt sida, den som har legat neråt. Och den platta sidan vill jag ha här. Jag håller röret och bandet i en svag S-form. Och väntar på att det här ska stelna. Sen är det dags att klippa den här till en schysst fiskform. Och du får pröva dig fram. Men det här är inte så märkvärdigt egentligen. Utan bara klipp till en snygg fiskform. Det viktiga, det är att du inte gör den för bred. För om du gör väldigt breda, stora skedflugor, då kommer de vara skitjobbiga att kasta. Så gör dem smala så kommer det att bli mycket, mycket bättre. Tänk dig en liten löja. Det är väldigt lätt att lura sig och tänka att ja, men nu måste den vara färdig. Det här är väl... här vill lagom. Men gör den ändå smalare. Som sagt, det är flugfiske det här. Det här är inte spinnfiske. Jag sparar en liten bit av det här röret bak. Vi ska ta bort mer sen här. Så, då är vi framme vid det här med att sätta på lite ögon. Jag tar ett öga i silver här. Och sätter på det fram här. Sätta mitt emot där. Så, på den rundade delen. Där. Sen när det gäller att måla de här. Det kan man göra både före och efter att man haft på ett lager med epoxy. Men nu väljer jag att till en början med ta på lite grönt. Göra ryggen på fisken. Lite olivgrön. Linjer som man vill ha lite suddiga. De är bra att göra innan man lägger på epoxylagret sen. Och om man vill ha dem lite skarpare så lägger man på dem efter. Nu tar jag och gör lite abborränder på den här. Och sen är det dags för lite epoxy. Ta ganska rejält, det går åt lite. Det är så varmt här inne så att det här blir väldigt lättflytande. Så. Och sen ska vi rotera den här tills den torkar. Jag brukar sätta de här på min linsnurra
men den har dött. Så där. Nu tar vi och åker och prövar den här. Se om abborrarna är hungriga kväll. Och om det här är det som funkar ikväll. Vet man inte. Vi får se. Summer breeze and blue blue skies. I am trying new perch flies. Sharpen your hooks if they're blunt. Spikes and stripes on the hunt. Going to get some spoonfly. Det var en rätt fin abborre. En abborre på en abborre kan man säga då. Eftersom kör med den här abborrfärgade skedflugan. Summer breeze and blue blue sky. Sharpen your hooks if they're blunt. Spikes and stripes on the hunt.